Var det ett svårt val för dig? Till slut så var det inte det. Vi hade en diskussion över en period och jag kände att det fanns en samsyn på hur Göteborg vill bedriva verksamhet. Och jag vill också vara en klubb där det är högt ställda krav och det också finns goda förutsättningar för ett bra resultat. Du pratade på presskonferensen om ömsesidig kärlek, förklara. Nej, men som jag säger, det handlar om att vi har en samsyn på hur fotboll ska spelas och hur verksamhet ska bedrivas. En elitverksamhet där går ut på att vinna matcher men också se till helheten och utveckla talanger och värna den fina akademin som finns i Göteborg. Kommer det att bli stora förändringar under ditt ledarskap som huvudtränare? Mitt synsätt på ledarskap är att man måste hitta balansen mellan att värna om den kultur och värdegrund och historia och organisation som redan finns i en förening. Och Göteborg är en välskött förening. Med mitt personliga ledarskap, mitt sätt att träna, mitt sätt att spela och mitt sätt att leda. Så att förhoppningsvis inte så jättestora förändringar, men vi kommer skruva på vissa saker som förhoppningsvis ska göra att spelarna optimerar sina egenskaper och får energi. Tror du att det kommer bli en stor omställning för det att komma då från AIK och så kommer man till den här blåvita familjen? Tror du att det kan vara något problem? Den lite mysiga familjen? Jag har inte riktigt den uppfattningen. Det är säkert att det finns vissa kulturella skillnader som jag inte kan läsa mig till eller få mig förklara för. Utan det handlar om att jag måste uppleva det själv. Så att det handlar för mig att jag måste också vara, jag har min filosofi och mitt ledarskap. Men självklart så måste jag också ha fingertoppkänsla och känna vad som behövs här och nu. Ditt ledarskap handlar mycket om passion, inspiration. Berätta. Nej, men det är som du säger. Jag är en energifull kille som vet vad jag är bra på. Jag hittills har jag haft egenskaper att optimera människor och att de får helt enkelt göra det de är bra på. Och så har det blivit effekt i det. Så att jag fortsätter på det spåret. Hur har det påverkat ditt ledarskap att du fick packa väskorna i Grekland och åka hem? Egentligen ingenting. Det var en verkligen inspirerande period i Grekland med ett uppvaknande från det trygga i Sverige till det mera otrygga och extremt passionerade i Grekland. Det var jag där 7-8 månader, det var en bra tid, jag fick en bra erfarenhet, en del av min fotbollskarriär. Och du är AIK i hjärtat och nu ska du träna blåvitt. Och det är väl framförallt mellan supporterna som det pågår en diskussion. Har du funderat över den frågan någonting? Jag vore naiv att säga att de inte har tänkt tanken, självklart. Supportrarna är en extremt viktig del för klubbarna. Och har all respekt för det. Min verklighet är att jag är fotbollstränare och jag vill verka på så hög nivå som möjligt. Och nu får jag verka i en klubb som IFK Göteborg, som en klubb som verkligen förpliktigar och är extremt hedrande. Så att jag väljer att se uppsidan totalt. Tror du att du kommer att få en väldigt kort smekmånad, att du måste nästan lyckas direkt från start? Jag tror att elittränarna i sig har en extremt kort smekmånad. Jag tror inte att jag har någon alls, utan det handlar om att gå in och försöka bedriva en professionell och bra verksamhet från dag ett. Kommer att ställa stora krav, det är du van vid. Gillar du när det ställs stora krav? Hade jag inte gillat det så hade jag inte tackat jag till det här uppdraget. Du har det i mina skalle? Det hoppas jag. På vilket sätt visar det sig? Att vinna många matcher.